Ja. Vit 4 startar upp. Bytet startar. Vit bom start. Vit 3 så. Starta. Vit 1 stänger huvudet. Vit 1 fäller bort siktet. Jag fäller bort siktet. Ja du. Vit 2 fäller bort siktet. Nej men vad fan. Det är settings kimappy. Shit, nej jag ska inte göra det nu för då kommer jag missa starten. Lägg av mig, vi kollar sen. Jag höll på att glömma att jag var tvungen att trycka in en knapp. Det var lite tråkigt om du hade bara Uber för att du skulle visa mig en knapp. Precis, omstart. Ja, flyger man skadad. Jag var ute och klippte björnbärsbuskar innan. Ingen höjdare. Det är värst. Bit 4 startar motor 2. Bit 1 startar motor 2. Jag har inte fått upp siktet. Bygger på sakta. Vi är inte klara, taxa. Vi är två klara, taxa. Vi är två, fyra klara, taxa. Det är en kanopi. Ska vi se vad den heter. Vad kan den heta? Det är inte camera controls. Nej, weapons controls. Weapon controls, hör du? Ja, den borde finnas där. Vi ska se här. Tror det är... Vi tre redan. Tack så mycket. Vi är färdiga. Jag tror det är... Är det gun sight position? Toggle, tror jag. Det ligger på weapons control. Nu ska vi se här. Nu ska jag skicka hem AI också. Ska inte glömma det. Då är det höger eller vänster allt noll. Antingen eller. Det var höger alltså. Det är en säsong flät. Ja, nu har jag tryckt på det. Alla kan ju testa att trycka allt. Det hände ingenting på min. Du vet, vart är du? Är det du som svängde ut precis nu eller? Ja. Är det du som rullar ut nu? Ja, står längst till vänster. Ja, då får du. Så är det gun filter toggle, så är det. Ah, nej, gun position toggle. Den som är under, tror jag. Höger alt F. Vilka taxar du då? Vid fyra rullar. Frågan är om man ska börja upp motorn ordentligt först innan man sticker. Vid fyra börjar. Så man... Han håller in bromsen. Nej, jag kollar, han startar någon där bak. Han
och kör Rolands data. Jag tror att jag startade 220 grader sist. Mm. Oh shit. Fan. Du är inte långt bort. Var det bra att jag håller? Mhm. Jag tror att det var bättre. Vi får se. Glöm inte att skicka in AI. Ja, jag försökte. Eller bara jag eller någon annan, men det gick sådär. Ettan ser inte bra ut det här. Jo då, det gick. Men det var min själv på håret, alltså. Fick vi hem AI'n eller? Nej, jag tror inte. Orientera folk om det så att de vet. Vid två rullar. Drog du full flapp eller vad gjorde du? Jag drog flapp sen när jag kom fram precis. Ja men fullt eller? Ja, gjorde jag. Det var nog... Jag vet inte om det var så bra. Jag har tätt mina lampor. Gå vänster var. Jag gick på ganska precis 250. Det finns en liten öppning där i dungen. Jag tror det nästan som jag gör det. Helvete. Vill inte. Hur gick det, Gallo? Det gick inte. Kom inte upp. Ja, ska Nix. Vi begära omstart? Ja, en gång till klarar vi väl. Vad är vi ska bomba för något? Det var broar och tåg, tror jag. Tänk på att det var flygfältet Clujus söder om Nijmegen. Yes. Frågan om vi ska... Jag vet inte, vi ska gå lite mer norr. Ja, det kan vi faktiskt göra. Och då får vi flyga norr om Nijmegen, så vi svänger höger. Jag hade samma flygfält också. Ja, jag ser det. Nej, det var bra. Bra ropat då. Snyggt vi flyger nu. Spela in lite då. Ja, bara boa biten. Nej, såklart.
så att som Martin har slått på så man kan så man kan titta utifrån också om man trycker F2. Jag börjar alldeles strax vänstersväng, riktning 270. 1, 2, 1, jag kontaktar här. Kontakter klockan 11 lite lägre senare. Två flygplan. Ja. Tack för det. Jag sa 2D3 och kontaktar klockan 11. Vem då ska gå in och ta dem? Bomber, glömt. Tre är det. Nej, ändå fel. Ja. Fem sen, är det. Till höger om är det två grupper till. Nu ser jag. Ja, tre plus två va? Ja. Glöm inte tracken nu. It's on. Den där är borta vid Hertingo. Bors eller vad det heter. Är det så långt bort? Ja, det kan det vara. Ska vi se om vi identifierar här barn. Vi borde vara... Där har vi den svängen där. 10-16 va? Ja, 10-16. Ja. Det var bra. 225 grader på ett ungefär. Rakt fram eget. Alltså klockan 10. Jag bekräftar att det är vi som de ser det. Ettan. Var det vi som... Nej, jag hörde inte riktigt vad han sa. Ja, det är bekräftat att vi kommer med fyra grupper över Nidmegen. Tack. Lights on, eller? Ja, jag tycker det. Ja, 9-27 har passerat Stegen på väg nordväst. Klart, copy. Ja, ensam plan också rakt västerut senare. Ja, två stycken. Ja. Se vad de hittar på när de flyttar på något sånt, så får vi gå upp på målet. Ja. Så det var rätt stora kära de där borta. Ja. 10-15 nu va? T15 är precis. T15-2 typ. Jag ser fem stycken där borta i alla fall. Långt ner från målområdet. Ja, de är inte på målområdet där. Nej, vi ska gå 225 grader härifrån va? Mot, vi ska gå till Eindhoven, så vi borde egentligen gå 180. Flack. Byt och höjd. Dök döten. Japp. Yep. Jag ser inte under mig nu. Vilken riktning? 240 åker jag. Nej, vi fortsätter i samma riktning, vi har bara brytit fram och tillbaka.
Ja, kontakt. Svarte kontakt med TC3 och 5. Skjut ner honom. Vi har två, ett plan som närmar sig nära vänster. Ja, jag ser. Ettan, är det på 1500 eller? 1500 meter. Ja. Ja, ungefär. Tryggt. Jag får det i solen som ligger lite innan. Vi gör det med en. Frågan är om vi ska ta, ska vi gå hela vägen fram eller vi ska gå ner över Sankt S. Hertogenbosch. Kanske lika bra att gå söderut här istället. Ingen motor. Hur fick jag igång den då? Dyker och så dra av gasen, båda tändningarna framåt. Och när du ser att motorn tänder, att du får temperatur, då för du fram gasen långsamt till ja, 75% någonting. Vilken höjd du vill ha? Ja, den tänder när du kommer under 1000 va? Fyra, fem, ovanför. Hur kommer problemet? Ska vi flyga in i den bubblan? Ska vi inte behöva undvika? Ja, jo, jag tycker vi går söderut. Precis, 190 grader. Sväng och vänster. Känns väldigt onödigt att köra in där. Är det händer ingenting med fel? Det händer ingenting. Vad har jag gjort fel? Ja, har du dragit tillbaka gasen? Ja. Och du har båda tändningarna på. Båda tändningarna är på. Motortändning på. På båda. Så håll in i knapparna då antar jag. Om du har knappar för det. Ja. Och så när den tänder måste du ju vänta tills du får respons. Då för du gasen. Båda två kan släppa tändningen då eller? Nej. Du får inte släppa tändningen förrän du har fått över 3000 varv på motorn. Snart släppa tändningen. Svart i lastfärg med DC3 och spitsvarv. Utkommning. Måste vara Sankt Hertogenbosch som ligger här nere klockan 1. Jag tror det. Japp. Går det galopp? Vad sa du? Vem är det som startar dem? Fyra. Fick du igång den? Ja, jag tror det. Så när den kommer över 4000 varv, då släpper jag tändningen. Och då är det bara skjut fram gasen till full fart långsamt och sen ja, går du ut på sydlig kurs. Vad är det här tåget du kör ner då? Yes. Okej. Vi har 262 i snöfloden. Nej, jag kraschar. Ta Lightson också så att 27 ser oss. Vi har de skjuter. Ja. Jag kraschat. Ja, vi förlorar fyran va? Ja. Markera positioner så kommer jag vart du land. Sankt Hertogenbosch har vi precis. Nu finns vi stan. Vi kan gå in och ta en kaffe så länge. Kommer vi sen. Jättan tappar i solen. Ja, 190 grader, 400. Vilken höjd? Alla lighter. 1500. Eller? Drygt. 1800. Ja, tack. Jag har den lilla korven här nere nu. Precis. Nu har vi lite inklika där. Tvåan på höger. Ja. Flygplan bakom oss klockan 8. Ja, det är väl galen. Nej, två till. Ja.
Okej. Flyger du två plan? Ja, långt där borta klockan 8. Två stycken. Ja, kontakt. Vad ska det bli för någonstans? Är det fegel då? Får du lägga en klocka? Klockan? Är den som är klockan 10? Och det var fegel va? Jag söker. Ja, det stämmer. Yes. Kan vi gå lite mer österut? Så jag svänger 170 grader. 170, okej. Okay. Jag skulle nästan... Ja, nej, då blir det bra. 170 blir det bra. Utgör. Jäkla sur alltså. Ja, det är mitt där den inte ska vara. Jag tappar det helt. Ja, det är 170 grader och 450, 2000 meter. Klockan 10. 2000. Har vi kinder? Det är 2000 exakt. Ja, 2-1. Akta nu flygfältet här med. Ja. Är det 3-1 som? Jag ligger på din vänster. Yes. Vi flyger över flygfältet där galva. Nej, det gör det. Eller det är... Ja, okej, vi kommer och flyger över mig. Precis. Ja, det var det. Så som det står någonting där nere till där. Ja, gå lite mer till höger. Ja, ja. Ta lite mer höger. Lite mer två. Då blir mer väster. Ja, vad kan jag lugna? Men då känns det som att vi ska gå 180 grader ungefär. 180 grader. Nej, jag tappar motorerna fan också. Ja, det är 180 grader säger du. Yes, 180 grader. Ligger småstiger hela tiden. Ja, det är samma här. Man har ju en... Min... man har en trim också på det. Ja, min trim verkar inte funka som vi ska tycka. Sjukt känsligt. Man pillar lite på den. Alltså, så... Tyckte jag låg inte i molnen, men jag helt plötsligt duppade dem igen. Jag ser ingenting för sig. Nu vet jag inte riktigt vad det är. 12, 11, 12. Jag har inte koll på det än. Nej. Vi tappade 11, 79 minuter. Det stod ett flygplan på marken med lamporna på. Vi är nu rakt. Ja, Eindhoven rakt framför oss här nu. Jag har kontakt med dig. Två. Jag är... Då jag ser det till vänster. Ja, okej, bra. Eindhoven precis klockan 1 är 12. 1. Okej. Visst är det den? Ja. Den med fyrkantiga sjöarna till vänster. Ja, precis. Och jag ser inte dem på kartan. Nej, men då är det ju inte. Men... Kan det inte vara Eindhoven? Jag tror jag tappade dig i ettan. Den går i solen. Lätt hänt. Ja, precis. Ja, då har jag. Det är inte fegel då? Nej, vi måste vara längre söder. Men vi kan inte vara... Ah, vi är vid Lommel. För guds skull. Vi är vid Lommel. 17-13 är vi. Jaha. Då ska vi gå 40 grader någonting va? Ja, knappt ens. Svänga vänster. Gå bara vänster. Japp. Gå bara vänster.
med på det trean? Jag är med. Jag befinner mig precis 17, 13, 16 fyrkantiga sjön. Så det känns som det är 25 grader, 30 kanske. Något som är lågt här nere. Ja, det är jag. Det är den trekantiga sjön. Ja. Jag ligger precis över den trekantiga 17-13-9. Yes. Det är en liten flod rakt framför dig där som vi kan följa rakt norrut. Går den till? Ja, precis. Och sen kommer det en massa små sjöar där som vi också borde kunna identifiera ganska enkelt. Ja, men det är ju lång eller? Jag ser det. Ja, precis. Ja, vi ser den nu, så att det är lugnt. Och vi kommer in på anfallsriktning också. Ja. Det borde ligga längs floden där, så det som. Ja, när vi kommer här nu då, vi ska gå mer vänster för att komma efter järnvägen. Ja, precis. Vi tar en vänstersväng och går in från vänster ut här. Och så följer vi bara järnvägen. Jag har kontakt med dig, tror jag. Vad är det? Ja, jag tror jag ser målet där nere. Det är omöjligt att veta vad det är tänkt. Men det är före bron vi ska fälla. Före bron, okej. Okay. Ja, precis. Före bron ser det ut så. Vi kommer gå norrut och sen gå nordost. Jag kommer gå rakt österut här. Precis, ja. Söder om flygplatsen. Går in. Ja, det blir, precis. Det blir nästan rakt österut. När man... Ja, jag går in söder, precis söder om flygplatsen. För att undvika tramset som finns där. Ovanpå börjar snart. Är du på vägen? Ettan på vägen. Svart har tre stycken Tempest efter som vi har återvänder till Lars. Tre på vägen. Ja, jag ser det är något som står där inne. Tvåan svänger in. Ettan eller är det båda ett eller? Nej, jag tar en i taget. Jag går in och kör rundan nu. Så man kan fälla lite tidigare den här gången. Tack. Tvåan är på väg in. Hur långt är du borta ettan? Jag fäller alldeles strax. Ja. Säg till när du fäller. Ja. Tre. Två. Ett. Nu, ett. Tycken. Ja. Trän är på väg in. Bryter vänster. Ja. Ta vänster sida av spåret. Trän fäller tre. Två. Fan, båda träffar, såg du det? Ett. Jag fällde exakt samtidigt som dig, så du träffar båda två. Ja. Oh, snyggt. Ja. Snyggt. Då går jag på den som är väster om norr om tåget den här gången. Ja. Okay. Jag tar där är AAA där nere. AAA. Ja. Mycket AAA. Och flack. Se vad kan ta en strafe nu under där. Se vad de skjuter ifrån. Och de upptagna. Oj, nu tar jag smällare. Ja, de skjuter riktigt mycket på det. Jag tar bara med mig en bomb först. Ta en runda till den. Båna fält. Ja. Jag var tvungen att få upp. Ah, snygg träff, såg ni. Och han tog ena byggnaden där. Snyggt. Ja, den byggnaden ska vara utslagen. Ska den inte vara det? Vänta.
gå in på trippelanen. Ja, jag är bara inne på de akterna för några ett gäng. Ta dem som är på östra sidan. Ja. Jag tror att det är inskrivna typer där. Jag går in och tar och släpper en bomb till. Ja. Vi ser vad jag kan få ut dem. Fälla på. Stans. Ah, nu det var lite för sent. Där skulle jag släppt. En industribyggnad där, kanske man kan fälla på den också. Ah. Jag tror det är inte smart att gå hem nu istället innan vi... Jo, det gör vi absolut. Vi borde ju spara akan om vi träffar på de där spitsen. Ja, jag släpper min sista här bara. Jag är precis på andra sidan. Sen går vi emot. Slänger på stan. Slänger in. Fäller vi samtidigt och jag sticker? Ja, första fällningen var nästan exakt samtidigt. Jag tar byggnaderna norr om den vi fällde på. Då går vi ut på 70-80 grader ungefär, va? Nyckel. Nyckel. Direkt träff. Vad sa du? 70 grader? Nej, 70-75 åt det någonting. Ja, det blir nog bra. Fläckar också. Det är ett flygfält här nere, tror jag. Yes. Det är Helmond där nu, borta. Ja, frågan är om vi skulle gå söder om allting för att så här, det är för mycket flyg. Nej, det går en bra. 70-75. Det är inte bättre att ta höjd, tror jag. Ja. Det var rätt mycket skräp i vägen här nu. Bån är på 3000 meter sig. Jag lägger på din klockan 4 låt. Lights on. Ja, det är släck. Ja, men nu fick jag med på tackling. Fällningarna? Mhm. Ja, ja, snyggt. Allt jobba. Trevligt. Så får vi identifiera oss lite här. 51 27 är ensam 109 i 12-18 på väg tillbaka. Vi tar fält bomber och väg tillbaka. Vi borde nästan se en sån. 12-18. Vi kopplar. Borde vara... Nu ska vi se här fan. Detta ligger här. Ligger en liten stad här. Ja. Är det vänder dig? Vi får se vad det är för en där är 90 grader. Den som är klockan 2, va? Nej, lite flack här. Jag tror det är dörren. Ja, så har du helt rätt i det dörren. Det är dörren det där. Då ligger vi i 14-16, va? Säker på det, att det är dörren. Ja, jag ser det på... om du tittar... Trippla. Öster om dörren så ser du hur vägen korsar järnvägen. På ett ganska speciellt sätt. Precis. Man börjar köra igen.
Oj, det går längre norrut. Hon skjuter på er som satan. Jag ser det. Det står flack. Flack och skit. Och sen är det bara dörren. Ja. Ja, ja men det känner jag igen. 45 grader från dörren va? Hemåt. Ja. Ja, kanske 35. Ja, 50. 50, okej. Okay. Jag tror det. Det är fler städer och skit här. Ja, det måste vara vänner i, va? Ja. Ja. Kommer vi fram till floden och framme. Och vi är snart hemma i alla fall. På egen planhalvdag. Det går betydligt fortare när man tar några bomber kvar. Ja. Det är max. Man är uppe i 650-700 liksom. Ja, då har vi den för klykan där. Ja, nu är jag med var jag är någonstans. Stora floden här, det är det den som går precis bredvid Vänrej eller nästan? Nej, det är den bredvid Vänrej där. Det är bara du någonstans. Ligger ni efter mig? Nej. Ja, jag ligger här. Jag är på din... Jag är på din... Vad blir det? 8. Ja. Ja. Jag ligger på 6000 meter. Jag ligger på 2. Det är Whis där borta antar jag, så Geldon ligger precis rakt framför oss här nu. Ja. Har ni också ungefär 5000 liter i bränsle? Ja, 500 är det. Ja, okej. Okay. 500 plus 500. 1000. Ja, okej. Okay. Vi borde nästan se basen snart. Mm. Om vi håller den här kursen nu kommer vi se Wesel. Då har vi kommit för långt. Vi ser stora floden framför oss nu i fjärran. Så långt ska vi inte flyga utan vi ska flyga österut nu. Jag ser Wesel. Yes. Är det Wesel som vi har under oss eller? Nej, jag tror det var Gellman, jag hade precis under oss. Flyg rakt östlig kurs. Precis. Ja, det är Wesel klockan 11. Yes. Okej. Okay. Rakt östlig. Du ser hur floden går in där senare. En avstickare rakt fram. Rakt östligt. Nu är vi på vänligt territorium. Ja. Sänker du hastigheten då eller? Ja, kan vi göra. Ja, jag frågar om du gjorde det. För att det var lite sakta då. Ska... Ja, nej, jag har ju sänkt lite. Jag höll på att köra förbi. Jaha, nej jag har sänkt lite. Vill att flygningen ska vara så länge som möjligt. Ja. Ja, det är slut så här. Jag tror jag ser fält. Ja, så jag flyger längs med... Nej, vi ska ju ännu mer öster. Nej, det är rätt. Det är bra här. Det är bra här, va? Då ligger 900.
900 meter. Släpp inte till. Ja, okej. Okay. 500. Lyser lite. Det är 14-22 typ. 6, 14-22, 6. Ja. Nej, inte på fältet. Det är ett måste. Vi ser här, då har vi den lilla skogs... Ja, jag svänger in över fältet. Ja, okej, du är där framme, men det är bra. Går du in efter svart. Så kommer vi. Flyger 50 grader alldeles strax. Kan det gå rakt på också. Okej. Okay. Jag ser inte svart. Nej, inte jag ser ingenting alls där bort. Jag börjar vänster säng. Nu går du vänster varv. Ska se, den där ligger till. Ja, ah, han kommer in åt andra hållet. Han sa ju med dig så att det var liksom panik inte. Ja. Medvinden. Nätten, ska du landa först den? Nej, jag kör du först. Ta du först. Ett andra av. Börja ner. Ja. Nej, vänta nu. Han gick ju... Ja, ah, det är till på båda hållen. Ser du? Han har så lyser den ner. Han gick åt rätt. Jag tappar mina motorer. Ska du landa först då? Om du inte får igång. Ja, gå in du först. Ja, jag försöker återstarta. Från vilka grader ska man gå in? Nej, det är... Du går antingen västerut eller österut. Akta dig bara för det. Precis, akta dig bara för det som står på banan. Du säger där, kommer ut. Ja, okej. Okay. Jaha. Då håller jag mig i luften tills det är löst. Ja, jag ser inte. Svartet svänger med bilden. Jag låter svart landa först. Ropa att du har Mayday. Ja, vi har en kära som har Mayday här. Har du motorerna igång? Svart. Okej, kom. Ja, vi har trean utan motor. Vi tränger in och landar nu. Ja, lycka till. Tack. Jag har ett par glädjefart så jag ska inte ha några problem. Det blir mot väst. Öst till väst. Ja. Ja, här det såg rätt fritt ut där, så att det skulle gå bra. 51-27 landar om Düsseldorf. 51 kom. Ja, svart går det in därefter då. Ja, svart svänger bas. Vi tränar landet.
ögat. Perfekt. Vi tre är fyrt kvar. Du gled förbi. Ja, det är... Det är tomt. Nej, det går inte. Då kom som kan hjälpa mig. Nej, där står det bra. Så ja. Jag får komma och hämta dig. Det är så att vi tre står i förlängningen av